plockar rätt på lite grindar. Nu syns såklart inte det här, men nu sitter det ett spännband mellan gafflarna och själva bocken då, till skyltarna. Så att det här inte tar sig någonstans.
varsågod. Vilket tempo. Ja, det är saftblandaren som låter så där styggt. Bäst med mig, men nu kommer jag köra med skorna på. För den här hjulastan är inte ren någonstans. Den